Følg med så skal vi se. Kom. Vill du tillsammans med? Fuck, jag satt där. Jobbigt, scen 3, tagning 61. Jobbigt, ifall man inte det. Det var jag. Va? Du sa min dag. Sa jag min dag? Jag hade inte tänkt sjunga eller så. Men... jag hade så här tänkt... Mastermindet bakom det bästa. Mesta. Men det är ju men alltså det är ju mastermindet bakom det mesta. Där tog det lite för lång tid. Nej men alltså det är ju mastermindet bakom det mesta. Alltså du är ju hjärnan bakom det mesta. Då blev det också lite för lång tid. Det var jag som fes igår på idrott. Förlåt, jag har den skiten. Men kör igen. Jag älskar karaoke. Random fact, liksom. Den ska vi fånga upp honom. Men kommer man använda den här bilden? Det känns bara skit här. Kommer vi ens ha? Jag tycker så jävla hot för dig. Det kommer kanske. Hallå hörni. Säger vi god natt och så får ni komma förbi. Vi ligger här bredvid. Sov så gott hörni. Det finns i rummet bredvid om ni får lite mardrömmar. Mörkrädda. Sov så gott hörni. Vi finns i rummet bredvid om ni får lite mardrömmar. Mörkrädda. Vad fan? Vad gör det för skillnad? Men det handlar om att han är mörkrädd. Ja, oj. Hallå. Sov så gott nu hörni. Och ni får komma in, vi ligger här bredvid rummet bredvid om ni blir lite mörkrädda. Nu, vi finns i rummet bredvid om ni blir lite mörkrädda. Whoopi! Det är så fucking konstigt! Varför kramas ens då? Jag vet inte vad jag är. Varför kramas ens då? Ja, bra, vad menar du? Tagning 16, min sista. Sådär nu. För sista gången. Jobbigast. Någonsin. Take 30. Sista någonsin av jobbigt. Du kommer bara klappa igen. Eller Erik, för jag var inte på.